Det här är ett träföremål som vi har hittat i Birkas hamn. Vi har hittat många föremål när vi gräver i hamnen och många av dem är av trä. Vilket är fantastiskt i sig eftersom trä vanligtvis inte bevaras särskilt bra på land och där man då vanligtvis har grävt. Vattnet i hamnen och de här vattendränkta lagren som vi gräver igenom gör att trä bevaras. Och det här träföremålet, när vi hittade det första gången så visste vi inte riktigt vad det var. Vi hade faktiskt inte direkt namnet på det heller, men har nu lärt oss att det finns ett sakord för den här typen av föremål som heter knävel. Den här stora knäven som vi har här tror vi har att göra med sjöfarten och seglingen. Och den har hört till riggen, till de tampoliner som har med segel att göra. Och dess funktion är att man sammanfogar något med hjälp av den här knäven. Om du ska sammanfoga två linor eller två tampar, så att istället för att göra en knop eller knyta ihop tamparna så använder du knäven och en ögla. Vi tror att den här stora har haft med seglingen och sjöfarten att göra, men vi har hittat knävlar i alla storlekar, ända ner till riktigt små på bara någon centimeter i storlek. Och de här små knävlarna är ju faktiskt väldigt likt någonting som vi använder än idag. Och det är ju en typ av knapp. Och när jag säger duffel, då brukar de flesta förstå vad jag pratar om för knapp. Jag har ju exakt samma form än idag. 1000 år senare så har vi en duffelknapp, eller en knävel, om man då ska vara arkeologiskt rätt.